Den 13 juni startar årets upplaga av Sommarscen i Malmö. Det blir 89 program vid 174 tillfällen på 43 platser. Jag går igenom hiphop, jag går igenom reggae, jag går igenom pop, jag går igenom jazz, jag går igenom lite folk, jag går igenom från öst till väst, norr till syd. Det blir liksom en stor mix av ljud och melodier, skulle jag säga. Så det stora för i år är ju faktiskt att vi fyller 10 år. Så det är ju någonting som är värt att fira. Vi kommer att spela utanför Malmö Live. Malmö Live vill att även deras område utanför själva husen blir levande gjort. Så att där kommer vi lägga ett jättespännande program. Alltså sen i övrigt så lägger vi ju ett jättebrett program som är på Pildammsteatern, som ändå är hjärtat kan man säga. Kommer vi som vanligt att ha band och artister från hela världen. I'm one of the choreographers working on a performance called See Me, which includes 14 dancers, performers, and it will be performed in tiny sections throughout the city and then one big performance in Pildammspark. Det finns så många dokumentärer om miljön. Den heter I Cry to the Sea och vi spelar den på en flotte där tre människor som spelas av David, Sofia och Nina och ett piano har undankommit någon sorts klimatkatastrof och tar sig vidare mot en ny framtid. Vi spelar på olika ställen runt om i Malmö och under Sommarscen på olika kanaler mitt i stan. Jag spelar piano och också agerar lite, men mest är jag där för att bidra med pianot. Tjock.